Sofie. Vi är, står här nere i Jamtlis lokaler i Östersund och du har berättat om din verksamhet på Biorio men också din verksamhet tidigare på Lava i Stockholm när du drog igång en verksamhet. Och inte bara jag. Inte bara du. Nej, det är ju liksom lite det som är poängen. Mm. Att man jobbar med flera. Ja, jag har nog aldrig jobbat med något där jag drar igång någonting själv, utan det är alltid en grupp. Ja, och hur då menar du? För vi pratar ju mycket om delaktighet och museer och delaktighet och besökare. Kan du liksom... Överföra mig själv? Lite. Ja. Nej, men jag kan bara säga hur jag har jobbat och säga att för mig har det alltid fungerat bäst att jobba i grupp, med gruppens utveckling och att också jobba i stora dynamiska sällskap. Jag har aldrig klarat att starta saker själv och driva det utan en grupps. Kan du ge ett konkret exempel? Där det har visat sig att gruppen har haft en styrka? Ja, definitivt. Både i det arbetet vi gjorde tillsammans med Lava och med pjäsen Elektra i Uppsala och med... Ja, alltså även när jag jobbade på Tempo dokumentärfestival så hade vi alltid programgrupper och utvecklingsgrupper kring program och andra saker. Jag skulle aldrig kunna driva en sån sak helt själv. Och hur såg den sammansättningen på gruppen ut? Var det någonting som man medvetet plockade ihop? Eller? Ja, det är ju då olika givetvis för varje grupp i de här olika sammanhangen. Så måste man ju identifiera vilka röster vill vi ha med oss och vilka röster saknas. Och vilken röst har jag och vad är den andra rösten som jag också behöver också för att komplettera min röst. Jag kan ju bara representera en ganska liten del. Du berättade för mig tidigare idag när vi pratade om pedagogik och lärande så sa du så här: ja, men vi håller mycket på med det och vi är ganska bra på pedagogik eller lärande, en lärande institution. Det vi behöver är mer tid. Och alltså, kan du bara förklara lite, för jag tror att det är många som kan känna igen sig att vi behöver mer tid. Förklara hur du tänkte runt det där med tid. Ja, det var någon som sa här uppe också nu när vi höll på med det senaste grupparbetet att man har ju alltid 20 bollar i luften och så parallellt med det så ska man utveckla någonting samtidigt som man försöker, tänk om man fick en liten bit där man fick en mer beskärd del att utveckla. Det tror jag många institutioner också skulle känna att tänk om man fick liksom rensa bordet under en period och bara jobba med den här utvecklingen och lita på att det andra som är mitt rullande under en period får skötas av någon annan eller på något annat sätt. Eller, och att man liksom får gå djupare ner, för ibland så saknar man ju det här att kunna liksom... Man känner ju att man har så många delikata saker i luften och man jobbar så... på alla ställen jag har varit jobbar man ju väldigt fort och har väldigt korta produktionstider. Och där skulle man ibland drömmer man ju om att få liksom verkligen tiden att utveckla någonting på djupet. Peter Skogsberg berättade precis innan, som kom från Mariemuseet och Sunnadalsskolan i Karlskrona, att han fick just den tiden. När jag hörde när han pratade där uppe. Och då tänkte jag det, att det bekräftade verkligen det jag tänkte. Att... Finns det någon som, vad skulle kunna vara motsvarigheten i din värld där du rör dig? Hur skulle ett sånt samarbete kunna se ut? Alltså den enklaste ekvationen är ju att vi är och har mer pengar så att vi är fler inom basadministrationen så att man kan spetsutveckla sig på de områdena som är intressanta. Så till exempel samverkan mellan flera museer eller fler kulturinstitutioner där man har stödfunktioner? Ja, nu jobbar jag ju inte på ett museum så jag har svårt att... Du jobbar på Biorio visserligen. Ja, men stödfunktionen... Men alltså samverkan med andra institutioner, om jag nu är en bio eller om jag nu är en... Även när jag har jobbat på festival och när jag har jobbat... Samverkan är ju ingenting som gör att det drar ner på arbete och tid. Det är ju ofta någonting som tar ganska mycket tid. Det är möten, det ska utvecklas, det ska synkas. Sen kan man ju ha en synergieffekt av det som liksom slår till rätt vad det är. Men starten på det kräver ju ofta ganska mycket tid. Det är ju inte så här, vi samarbetar med dem så blir det mycket, mycket, mycket resurssnålare. Nej,
Det, så men, blir det men skulle inte. Syftet kunna vara att man ska spara tid för en samverkan? Att vi ska se hur vi ska spara? Samverkar man någon gång med den Nej. Frågan? Skulle Nej. Det vara möjligt, tror du? Kan inte jag svara på. Nej. Jag har nog alltid sett samverkan som att man vinner någonting innehållsmässigt, kunskapsmässigt, personkeminmässigt, målgruppsmässigt. Jag har inte sett det som att man vinner tid eller resurser. Nej. Det kostar nästan. Jag tänkte fråga dig också, för du kommer ju då som sagt inte från ett museum, Nej. Utan på något sätt utifrån, mm. även om du är en kulturskapare mm. i allra högsta grad. Vad är det som har slagit dig under den här timmarna som vi har varit här och pratat museer och visionerat om museernas roll framåt? Är det någonting som du ser? Ja, hur ska jag sammanfatta det då? Eller har du fått någon aha-upplevelse eller sett någonting som vi kanske inte ser som är inne i sektorn? Nej, men jag skulle nog bli glad över, jag vet att det var någon där också som pratade, han som första som talade, som jag inte kommer ihåg vad han heter, som pratade om att det här med att gå ut ur sin institution. Det tror jag, alltså att se museer på annan mark, mm. tror jag skulle berika min bild av vad ett museum är. Ja. Alltså, och varför ska inte jag göra det då, som den institution jag representerar? Det vet jag inte, men jag skulle må bra av att se museer vara lite mer utanför sin fasta mark. Och den fasta marken, är det den fysiska lokalen ja. Du ser? Ja. Ja. Ja, men det är spännande. Tack Sofie. Tack. Det är ganska stort.